kanske förmodligen har jag tur så har jag vänsterbacken, annars är vänsterbacken någon annanstans. Och det kan ju vara en kontring eller vad som helst. Och det finns ju en grej som man kan testa här och det är man ska tänka på. Så länge den här bollen är i mitten, då kan ju inte vara uppsynad uppe. Då är det en varje boll som är det här. Nej, vi har inte börjat med det än riktigt. Nej, men det är en grej är att man ska tänka passning. Och då gör man en grunden tydligt. Var det egentligen att jag var nästan som mamma när min gubbe är? Jag bara, för det är en gång fram. Då är det så bara att det är bra att det är mycket med andra. Och att det är mycket med en god. Det är ju jättebra om man har en bra morgon kanske. Eller något som är stor. Eller något som är bra på skott. Och något som tar fila ut. Så det är ju det som är så tydligt. Ta bort passningsspelaren. Och då menar jag att man ska ställa sig det här med. Och då är det ju fria leder. Så det man ska göra är att man ska alltid ha avstånd som är kanske mitt emellan. Och då ska man tänka så här, ju närmare man kommer ihåg det här, ju närmare måste man kanske börja jobba lite med den här för att tycka den. Och samtidigt någonstans så finns det en liten kvar bakom mig. Då kommer man till det här. Thank you.
där, försöker sig där, jobbar ner, kolla åt våra håll, och där han lägger klubba, man kanske till och med måste ner och lägga den så. Så att det, vi försöker hitta med känslan.